Idag ska vi prata om verb i passiv form. Vad ska man veta? Verb i passiv form använder man när man skriver nyhetsartiklar i tidningar, i annonser och i akademiska dokument till exempel. Subjektet skriver man inte när man skriver en mening med verb i passiv form. Man skriver s i slutet på verbet för att visa att verb är i passiv form. Vissa verb har redan ett s i slutet, till exempel som umgås, lyckas, andas. De är inte verb i passiv form, så man ska inte blanda ihop de två. Nu ska jag förklara lite mer vad jag menar med de här meningarna. Här ser du en kvinna som tvättar kläderna. Hon tvättar kläderna. Vi har hon, subjektet, tvättar, verbet, kläderna, objektet. Verbet här är i aktiv form därför att vi har ett subjekt med i den här meningen. Kläderna tvättas. Här är verbet i passiv form. I den här meningen saknas subjekt. Det finns ett objekt, kläderna, och det finns ett verb, tvättas. Vi ser också att istället för r har vi ett s i slutet på verbet. Det visar att verbet är i passiv form. Kläderna tvättas av henne. Här är ett annat sätt att säga mening i passiv form. Av henne är här inte subjektet utan det heter agent. När vi skriver mening med verb i passiv form, då är subjektet inte viktigt. Viktigt är vad man gör, och här är det kläderna tvättas. Så därför heter av henne inte ett subjekt utan agent. Här ser du en pojke som läser boken. Pojken läser boken. Pojken är subjekt, läser är verb och boken är objekt. Verbet är i aktiv form och verbet är också i nutid eller presens. Boken läses eller boken läses av pojken. Så här är verbet i passiv form. Subjektet saknas. Vi vet inte vem som läser boken. Vi ser också att istället för att skriva r så har vi ett s i slutet på verbet. Pojken läste boken. Nu är verbet i dåtid, i preteritum. Och här är samma mening i passiv form. Boken lästes eller boken lästes av pojken. Vi ser ett s i slutet på verbet. Och det är för att den här meningen är skriven i passiv form. Det saknas ett subjekt. Pojken har läst boken.
Här är verbet i perfekt, dåtid, har läst. Och här är samma mening i passiv form. Boken har lästs eller boken har lästs av pojken. Så som vi gjorde innan så satt vi även här ett S i slutet på verbet. Pojken ska läsa boken. Nu är verbet i futurum, eller framtid. Boken ska läsas eller boken ska läsas av pojken. Här är verbet i passiv form och det ser vi också att det finns ett S i slutet på verbet. Nu ska vi se några meningar där verbet är i passiv form och jag visar hur man kan skriva verbet då i aktiv form. Här ser du en kvinna som syr kläderna. Kläderna sys. Här är verbet i passiv form. Subjektet saknas. Vi har ett objekt, kläderna, och vi har ett verb, sys. Men vi vet inte vem som syr kläderna. Och här har vi verbet i aktiv form. Dipa syr kläderna. Nu har vi ett subjekt, Dipa. Vi har ett verb, syr, och vi har ett objekt, kläderna. Här ser du en kvinna som renoverar. Huset renoverades förra året. Verbet renoverades är i dåtid i preteritum och verbet är i passiv form. Vi har objektet, huset, renoverades, verbet och förra året, tiden. Men inget subjekt. Vi vet inte vem som renoverade huset. Därför att verbet är i passiv form. Karin renoverade huset förra året. Nu är verbet i aktiv form. Vi har ett subjekt, Karin. Vi har verbet, renoverade, huset, objektet och förra året, tiden. Här ser du att någon äter upp kakan. Kakan försvinner. Kakan har ätits upp av någon. Här är verbet har ätits i perfekt och verbet är också i passiv form. Det finns ett S i slutet på verbet. Men vi vet inte vem som har ätit upp kakan. Subjektet saknas. Någon har ätit upp kakan. Någon är subjektet. Har ätit är verbet. Och kakan är objektet. Här ser du en video från en fabrik där man tillverkar bilar. Tillverkar betyder bygger eller skapar. Bilarna tillverkas i fabriken varje dag. Vi har ett objekt, bilarna. Vi har verb, tillverkas. I passiv form, det finns ett S. I fabriken är plats och varje dag är tid. Men vem tillverkar bilarna? Det vet vi inte. Det saknas ett subjekt.
Man tillverkar bilarna i fabriken varje dag. Nu är verb i aktiv form. Det finns ett subjekt, man. Vi vet fortfarande inte vem man är, men det här ordet tar subjektets plats i den här meningen. Okej, det var allt för idag. Tack så mycket!